Gott kaffe ska lagas så att det smakar lika gott som det doftar. Först hälls bara lite vatten spritt över kaffet så att det får svälla. Sen på med resten av det kokande vattnet. Premier bryggkaffe är finfördelat så att det heta vattnet kan suga ur så mycket som möjligt av den goda aromen. Bryggt kaffe ska smaka mustigt och rent som doften ur en nyöppnad förpackning. Rätt tillagat kokkaffe är runt och mjukt i smaken. Premier kokkaffe har den där rätt avvägda malningen som ger en mild och fyllig smak. Kaffet ska bara koka upp och sedan sjuda någon minut. Absolut inte koka. Då får du den där fina smaken som man helst vill hålla kvar i munnen. Med Premier lagar du ett väldans gott kaffe.